Dahlberg. Undrar om det är Dahlberg igen som kommer loss. Ytterkanten här då som försöker Tony Persson komma förbi Kristoffer Olsson, men får ett väldigt rattarkast där. Då kommer istället Green Power på innerkanten, går upp på tredje platsen, tar sig förbi och Tony Persson halkar ner till en fjärde plats just nu. Men Jocke Dahlberg och Kristoffer Olsson hade inte de full fort i den första omgången. Jo, visst har man det. Och ett av två i den första omgången. Fjärde. Vi har på femte platsen. Där har vi då